there is now, not backing down, 'cause the future is now. So now you're here again, knocking at my door. A little too late for, I'm sorry. Sändningen presenteras av Eurofinans. Vi snackar inte, vi betalar. I samarbete med Hamilton Beach, Legend och Biosteel. Då är vi tillbaka i Helsingborg för A-klass. Ja, nu är det A-klass. Dags. Riktiga. Nu börjar A-klassen som ja, sagt. Ja, jag är sugen. Ja, just det. Ja. Jag slår en passning till Håkansson. Ja. Vad tror vi om matchen? Att det blir en riktigt bra match. Ja. Favoriter är givetvis Daniel Vindahl och Miguel Yangas. Men jag tror att de kommer få kliva högt upp på sin nivå för att slå Anton Andersson och Johan Brunström. Ja. Vi har ju pratat mycket om Brunström, att han spelar bra. Han spelar hårt. Ja, och det är ju en före detta elitspelare i tennis som har spelat Davis Cup för Sverige. Och då behärskar man ju det här med volley, overhead och att samarbeta med sin partner. Så han har ju en intressant bakgrund och väldigt bra på tävla. Så han kommer inte ge sig. Spännande. Ja, det ska bli kul att se. Niklas, ja. vi håller ju liksom våra rackar. Vi har erbjudit oss för hela dagarna. Ja, vi vet att det finns en kodhaxe på Legend. Det gör det. Det vi finns en kodhaxe. Det gäller till alla som sitter och tittar nu. Så att det är bara gå in. Ni går på paddel365.se, deras webbshop. Och så ska det finnas... läge att slå in rabattkod där. Och det gäller om ni beställer ett Legend-racket. Helt korrekt. Då är det 10% rabatt. Vill man då så kan man ju köpa det gröna. Då har man samma racket som jag har. Oj, vilket säljargument. Ja. Så det, nu kan alla vara med och spela som Nordin. På gott och ont. Ja, det är på gott och ont. Det ska vi säga. Men vi har ju en jäkla match. Vi har ju naturligtvis en annan grej vi vill lyfta. Idag, till den här matchen, så har vi Hamilton Beach. Med den här blendern, en professional blender, kostar i handen 5000 kronor. Niklas, 5000 spänn. Ja. Det är det högsta pris vi har haft. Ja, det är verkligen. Det här är helt sjukt. Den här krossar allt. Så den där ska också låtas ut. Den ska ut. Ja. Hur gör man för att vinna? Nej, men då har du din superchat som vi ska försöka se om vi kommer in på. Ja, den är så tung den här. Jävlar. Ja, du får ställa ner den. Okrossbart glas. Nej, men vi ska se om vi så att vi kommer åt att se det. Vi behöver inte se. Ja. Man kan ju, det kan ju underlätta i och för sig. Men på YouTube har vi någonting som heter Superchat. Ja.
Vilket där är rutan? Där, ja. där. Då har vi sagt från 10 kronor uppåt, donation, yes. Där man med och tävlar med priser från Hamilton Beach, en av våra samarbetspartner som var med oss här nere. Jajamän. Otroligt tacksam är vi att de är med och bidrar så att vi kan genomföra den här sändningen, så ja. Att ni hemma kan njuta av paddel. Ja, det tycker vi. Ja, det, för det har vi ju gjort idag. Jaha, du, oj, oj. Vilka matcher Håkansson? Vad säger vi om Paquito-matchen? Ja, det var roligt. Det var precis den show man hade hoppats de skulle kunna bjuda på. Publiken tyckte det var väldigt roligt. Det blir inte så seriöst, inte alls. Men att de får visa vad de kan göra med racket och boll är ju en upplevelse att få se på nära håll. Alltså, det är, och vi pratade om det, att man hör bara i ljudet av bollträffen. Ja. Oj, här är det något annat. Den kliniskt rena träffen, det blir ett annat ljud. Och det, du fick lite rysningar av något vi pratade om tidigare. Jag får rysningar av sånt. Ja. Det där pang. Ja, det är underbart. Ja, det är häftigt. Och pang kommer nog låta den här matchen också, tror jag. Ja, det kommer smälla. Ja. Och jag pratade med Johan Brunström. 193 cm lång, vänsterhänt. Och han sa att han har aldrig sett Yanga spela. Däremot har han förstått och hört att det är en väldigt trixig spanjor som gillar touch och vinklar och så. Och därför kommer han att trycka nätet ganska tufft. För att stänga av de vinklarna. Då är det hellre att han blir överlobbad ibland. Ja. Än att han öppnar upp ytorna framför sig och blir medtagen på åkturer. Det vill han undvika. Ja. Vi ska gå igenom lagen lite grann. Vi ska se vad vi har framför oss. Det är just Vindahl Yangas tillsammans. Ja. Då har vi Daniel Vindahl, Sveriges kanske bästa spelare, högst rankad av alla på VPT, 121 av svenskarna. Ny klubb för i år, PDL, backhandspelare, även om han visade i SVT att han kan spela bra i forehand. 190 cm lång, det är ju en reslig kille. Och Miguel Yangas, världens kanske mest lovande paddelspelare, juniorvärldsmästare, 18 år, ännu längre, 192. Och löjligt trevlig. Ska jag. Ja, löjligt trevlig. Från Granada, där Kalle Knut som bodde och bor numera i Malaga. Men har ju den här unika kombinationen att vara så lång men så teknisk och trixig. Intressant forehandspelare, det måste jag säga. Och de möter alltså, vilka möter de? De möter Anton Andersson och Johan Brunström. Ja, det är väl din favorit, Anton Andersson. Ja, det här är en dröm för mig att säga Anton. Jag sa det, jag kommer tillbaka när man börjar kolla på paddel, ja. Så var ju Anton den som hade en fantastisk match. Ja, och Anton, den evigt unga Anton, har ju faktiskt hunnit bli 31 år. Nästan 1,90, 1,87. Spelar för Ryska Posten, där de vann lag-SM senast. Rankad femma i Sverige, men han hade matchboll i senaste SM-finalen. Backhandspelare och en legendar inom svensk paddel. Han har varit med sen i princip den första banan byggdes. Det är ett tag sedan. Ja. Johan Brunström gjorde lite av en wow-entré i svensk elitpaddel när han kom in på touren och höll omgående en riktigt hög nivå. 40 bast, 193 cm längst på banan. Spelar för PDL. Rankar 19 i Sverige ska vi inte fästa så stor vikt med. Han är bättre än så. Och vänsterhänt. Och speedminton. Nej, det är inte Nej, han. Det är inte han. Nej. nu rör du till. Ja, vem var där då? Per Hjalmarsson. Det var så det var. Världsmästare i speedminton. Men ett resligt par måste vi ja, säga. Och två killar som kan slå väldigt hårt. Så det tror jag nog att de vill göra idag också. Även om det är klart svårare utomhus att spela den aggressiva padden. Ja, det ska bli spännande att se. Mål på att värma upp nu i alla fall. Ja. Och vi har även bett dig, Johan, att du skulle få spana lite extra på någon spelare som du vill att tittarna där hemma ska hålla ett extra öga på idag. Ja. Och till den här matchen har du valt ut Johan Brunström. Johan Brunström, ja. Och det har jag gjort för att de andra tre är mer namnkunniga. De flesta tittarna har nog en klart större relation till Vindahl, Anton Andersson och även Miguel Yangas. Så jag har valt Johan Brunström för det är en jättespännande spelare. Han var ju en världsspelare i dubbel i tennis. Han spelade in över en halv miljon dollar under sin priskarriär.
Spelade, gick det tredje omgången i australiska till exempel, ja. Spelade Davis Cup för Sverige och har den bakgrunden och dessutom var vänsterhänt. Oj. Det är ju perfekt för padden. Ja, verkligen. Och parar nu ihop med Anton Andersson för första gången och han är ju handplockad av Anton. Anton ringde Johan och sa, vill du spela med mig? Och det säger ju en del. Och har lärt sig väldigt mycket paddel på kort tid. Han försvarar hyggligt även om det är bak i banan han har sina svagheter. Ju längre fram han kommer, desto tryggare blir han. Väldigt fina händer i volleyspelet. Och kan slå overheads på många sätt. Med tyngd, med kraft, med spin. Så det är en spelare jag absolut tycker att ni ska hålla ögonen på. Ett Hawkeye. Ett Hawkeye på det. Det är namnet han kommer gå under, ja. Antar jag, Nordin. Håkansson är borta, det är Hawkeye. Hawkeye. Det är alltså tredje matchen vi sänder idag. Vi har tidigare sett finalen i C-klassen. En riktigt bra match. Ja, och vi valde att sända den just därför. Ja. Att den matchen var förmodligen den bästa C-klassmatch Sverige någonsin har sett. Med en spelare som har spelat World Padel Tour, en annan spelare som har spelat EM. Men det var en bra manifestation för bredden som finns nu i svensk padel. Sen fick vi se en uppvisningsmatch med Paquito och Alejandra Salazar. Mm. Som tog emot Yanga som ska spela nu. De är även i den matchen. Han kanske inte blev så trött. Nej, det tror inte jag heller. Nej, det var nog bara en bra uppvärmning för Yanga. Så han spelar ju då med Veronica Virseda, nummer 19 i världen. Och de bjöd på bra show. De gjorde det de kom hit för. Jag tycker det är ganska kul att se Anton Andersson. Han kör med ett korkracket. Ja, han är bytt till kork. Och jag tror honom på det här, att det var ju väldigt många märken som ville ha Anton Andersson. Ja. Men han lät inte kontraktserbjudandet avgöra. Utan han sa att han testade verkligen runt. Ja. Och tog det rack som han tyckte passade honom bäst. Och det som förvånar mig lite, det är att Anton som har en sån mäktig smash valde ett så pass mjukt racket. Ja. Men han gillar verkligen det. Kontrollen här. Ja, och att du får ju en trampolineffekt då. Men det är något att tänka på där hemma. Om Anton med kanske Sveriges bästa smash vill spela med ett mjukt racket, då kanske inte vi gemene man i hallarna runt om i Sverige ska sukta efter de här stummaste, hårdaste racketarna. Okej, då vet jag. Ja. Jag kan bara passa på att säga att vi har ju en match kvar senare ikväll också. Simon Vasquez. Och Cayano rocka på. Cayetano. Ja, det ska bli kul. Ja, och de möter då André Schlüter och Kristoffer Persson. Som två från södra Skåne. Det är Ystad-trakten. Ja, börjar de bli varm nu? Ja, de har värmt upp här nu. Det är det sista kvar här. Lite overheads. Det är läbbig sol här nu för Anton Andersson. Solen är som allra tuffast ungefär den här tiden. Den ligger tätt över taken. Och så Anton kommer första gamet här ha solen rätt i nyllet när han blir lobbad. Jag skickar på Håkansson en fråga här. Ja. Tror du att Miguel Yangas kommer bli en nya Bela? Absolut inte. Det kommer inte komma någon ny Bela. Däremot så kan han nog på några års sikt bli en topp 10-spelare. Och bara det är någonting enormt nu för tiden. Men en ny Bela, då pratar vi någon som ska dominera världspadden under längre tid. Det tror jag aldrig någonsin mer vi kommer få se. Inte som Bela gjorde. Nej. Tävlingen rullar på, ser vi. Ja. Det är otroligt vad många som vill vara med och vinna den här professional blenden från Hamilton Beach. Fortsätt jobba på. Ni vet att pengarna indirekt går ju tillbaka i form av ny utrustning. Jag vet, mer resor, mer paddeltävlingar som vi kan åka och sända. Precis. De håller på att göra sig klar här nu. Ska väl strax kliva in på banan. Ja. Då går vi in i totalt matchfokus. Ja, nu känner vi. Den här matchen har jag längtat efter. Ja. Den här var jag också sjukt taggad för redan innan vi startade i morse här. Ja. Då
kör vi då. Då har de valt sida. Och det gör ju då att det blir Vindal som i första gamet kommer få solen rätt i nyllet som ligger tätt över taket. Så då får Anton och Brunström, det ser ut som de dessutom får börja serva. Och det är rätt skönt, för då får vi, de två första servegamen slipper man ha solen i ögonen. Ja, till alla där ute, passa på att dela våra streamar så att alla ser vad vi gör. Jag sprider det här nu, att vi är ute och sänder paddel. Det kan ju vara någon som inte prenumererar på Paddelfeber eller Studio Paddel. Dela, dela era länk. Ja. Absolut. Och det är ju så lätt. Nu är vi igång. Då kör vi. Oj, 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 oj. Vi fick direkt se Brunström tung volley och en Paquito hård smash. Dra upp banljudet lite här, får vi förfrågningar om. Ja, ja, för tusan. Bra slag. Ja, det är bra, mycket bra. Ja, vi fick ju i alla fall se Jangas spela och vi ser att han har ju mycket padel i sig. Mm, verkligen. Listigt att lobba i mitten där av Janga så att det blir ett svårt val för när du har en höger och vänster hänt. Vems boll är det? Aj, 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 aj. Mm. Anton jätteaggressiv där. Men bollen fastnar i nätkanten och de är illa ute redan i sitt första servegame. Mm. 15-30. Djup serv. Jag vill se knappt. Oj, du är på en annan. Ja, du på den här. Oj. Ah. Försöker Brunström bryta in där, men det slutar ju faktiskt med att han säljer både sig själv och Anton på blocket. Två breakbollar. Ja, breakboll direkt. Omgående. Jättebra lobbar i första servegamet av både Jangas och Vindal. Jag är lite förvånad att Brunström håller krossen mot Jangas. Att han inte vill spela över mot Vindal. Han vill testa spanjoren lite. Fin volley. Oj, oj, oj. Delikatess. Sista volleyn från Brunström är ju tung. Kolla den här backhandvolleyn. Den går inte många centimeter ovanför backen, om ens någon. Första breakbollen räddad. Kan jag säga det till er som hoppar in nu, spelar som är golden point vid 40 lika här? Nej, inte nu. Nej, jag tror inte jag är A-klassen. Nej. Då gör vi inte det här. Nej, precis. Men jag ska inte svära. Nej, vi måste ta reda på det snabbt. Jag tror inte det. De har räddat båda breakbollarna. Med lite tur. Vindal orkar inte gräva upp den här. Och det är knuten näve från Brunström. Ja, vi ser ju att solen har ju förflyttat sig. Så vi får lite skuggbilder. Men det är ingenting vi kan styra. Nej, det är helt omöjligt. Inte ens jag kan göra det. Och det stör mig faktiskt. Men vad säger ni om molnen i bakgrunden då? De är perfekta. Fin färg. Ja. Inte golden point. Inte golden. Men det är ändå bra att de frågar studion. Ja. Ja. Ja, men inte ens spelarna var 100. Nej, så då är jag förlåten. Ja. Jag har hört rykten att det fanns kanske en spelare som inte visste att han skulle spela. Utan att säga någon annan. Ja. Ännu en bra lobb. Mm. De använder ju vinden. De använder vinden. De vet att varje lobb driver otäckt. För ovanför taket, där blåser det. Han fastnar i dörren där Vindal. Anton går för den. Och det ska Anton göra. Det är hans spel. Och det är det som är så häftigt med det här paret. Att du har ju likvärdiga vapen från båda sidor. Ja. Både Brunström och Anton kan ju kicka bollarna långt utanför banan.
bra. Ja, de tar först. Det är starkt. Ja, starkt. Det är riktigt starkt. Ja, imponerande. Sen är det ju, det är lite om, alltså möta en vänsterhänt spelare med serveretur och allting, returer som vi slår i vanliga fall hamnar ju på. Så är det, men jag kan lova dig att Youngas har mött många vänsterhänta. Så visst, men du måste korrigera ditt spel. Placering av bollar, var du ska lägga lobbarna. För du vill ju generellt oftast träffa motståndarnas backhandvolley. Ja. För den är inte lika farlig som forehandvolleyn generellt sett. Och då kan du i stressen glömma att du har en vänsterhänt emot dig. Och där du instinktivt lägger bollen in mot mitten då, oj, där hade du helt plötsligt en forehandvolley. Exakt. Så visst, det kan hända. Annars är det mycket att det blir helt annorlunda spin i overheaden. Den sprätter helt annorlunda i bakväggen. Nu ska Youngas serva först för det laget. Då får direkt en snabb poäng. Kul för matchen att de tog första gamet, tycker jag. Åh, det är bra, Anton. Fin lob. Fin lob. Vinner tid. Madre mia! Madre mia! Det var en av de hårdaste bachadas jag har sett. Ja, den där. Han lägger fina droppar. Ja, det är bra, Anton. Oh, vad bra. Ja, bra lir. Man behöver inte alls spela paddel med kraft, och det ser vi där. Två underbara undanläggningar av Anton. Ja, det blir en bra match där, grabbar. Ja, det känns som det. Det känns som det. Hoppas tittarna får samma känsla som vi. Vindahl tur med nätkanten och väljer fake smash. Han gick mot galler. Kickar mot galler. Och det är ändå intressant att se att Vindahl, han har stor repertoar overhead. Han kan slå riktigt hårt, men valde nu en så kallad El Amage. Amage. Fake smashen. Och sen kick mot galler. Och det är bra. Tidigt i matchen testa de olika slagen som man har gjort dem någon gång. Det kan han ha nytta av senare. Och de går fram till 40-30. Ja, där ser man att Brunström, det är inte Youngas försvar i hörnet. Men samtidigt när man är paddens svar på, alltså, filmernas Dolph Lundgren, alltså, det är liksom, han är ju stor och ståte liksom. Det går inte att se någon annan. Nej. Det är ingen jag vill möta spela paddel. En bra pjäs alltså. Egentligen vad jag menade är att någon som har spelat tennis hela livet och försöker nu bli bra i paddel i 40-årsåldern kommer aldrig få samma naturliga rörelsemönster i hörnor och så vidare som Youngas, som började när han kanske var 6-7 år. Nej, visst. Men den här lägger han fint. Ja, oj, det är, alltså, overhead, han är makalös, Brunström. Ja, det är lite en favorit nu i studion, tror jag. Nej. Ska det vara någonting så är det, att de ska behöva möta sig första omgången där på Arna. Ja, men det är bara bra lag med. Så är det. Nej. Jag snackar om Anton. Ja, men i nät av Johan. Dolph. Men han fick varningen av Anton. Ja. Båda tight, båda tight. Det är härligt att vi har så bra ljud inne på banan. Så, ja. Så vi hör det där. Oj. Det där visar bara att Youngas har sprungit ut ur buren många gånger. Han är alltså utanför buren men tittar på bollen och ser att nej, den går inte ut. Nej. Och då bara sträcker han in racket och säger god dag. Makalöst. Nu är de illa ute. Ja. Oj, den pratar med nätkanten. Och Youngas håller på att sparka sönder glaset där. Fint volleyspel av Brunström. Verkligen. Ja, det är bra padder. Oj, 30 lika.
Oj, oj. Han har otur där. Ja, ta det gallre. Ja, Anton, det är precision. Breakball. Träffar Anton glaset med den smashen så är den ju borta. Ja, då är den borta. Nu fastnar den istället i övergallret och blir kontringsläge. Tranquilo, men det var... Och det gick han ju inte med på. Nej, det vill han inte veta. Tranquilo, alltså, som betyder lugn. Det är det enda jag hör på en paddelbana. Mm. Tranquilo. Vi har ju även en språkresa med Nordina som ska lära sig lite mer spanska. Ja. Det går så där. Det vi inte kan om språk och hamburgare efter den här veckan, det är inte nej, värt att veta. Nej, så är det. Han fortsätter slå bra overheadspulser. Ja. Lagom tempo i dem. Ja, och så nya vinklar, nya skruvar. Anton mer platt stekpanna och då blir den hög också. Det utnyttjade Vindal. Satte press och han träffar sidväg varje gång. Ah, det kommer fel i den. Ja. Jättebra försvarsspel. Jättebra försvarsspel. Och där hinner inte Brunström täcka av mitten. Och då sticker den. Ny breakball. Bra lobb av Vindal. Aj. Ja, då tar du. Det är två volymissar. 2-1. Ja, 2-1. Samma. Vi får här återigen meddela hur höjer man kvaliteten på YouTube. Niklas, kan du ta oss igenom det? Ja, du har ju, har inte du en liten hur man gör? Du har ju dragit den här några gånger idag. Ja, det har vi gjort. Hade vi en lower third på den? Inte exakt hur man höjer kvaliteten, det får du dra statiskt. Oavsett om man tittar på telefon eller på tvn så trycker man alltså på de här tre prickarna som finns antingen längst ner i hörnet eller längst upp i högra hörnet och ändra till 1080, 50 eller 60 bilder ut i sekunden. Vilket är högst i Sverige, det vet vi. Det törs du utlova. Det kan vi utlova och det är viktigt. Men i övrigt då så sänder vi både på Facebook, Paddelfeber och YouTube, Studio Paddel. Jajamän. Och tävlingen fortgår. Hamilton Beach, Niklas. Det blir svårt. Hur går det med? Det går bra. Det går riktigt bra. Många vill vara med och vinna. Tänk på att den här blenden kostar 5000 kronor. Ja. Ja. Värt att köpa en lott. Det är magiskt. Ja. Om vi pratar lite paddel då. Så det lilla jag har sett hittills är att det verkar som att Vindal och Yangas vill lobba mycket på Brunström i, till en början. Ja. För att hellre låta Yangas ta hand om försvaret på Brunströms overheads än att facea Sveriges kanske obehagligaste smash för Vindal. Man gör bara bedömningen att Yangas är en säkrare försvarsspelare. Oj. Men serven var ut, va? Serven var ut. Ja. Nu ser man också att lite kisningar från Vindal när jag tittar. Solen stämmer till det lite. Ja, den är vidrig där i den hörnan nu. Exakt, de där. Men den där seglar ut för Anton. Tanken är nog rätt att gå på mycket lobb åt det där. Men alla måste upptäcka det där att ovanför taket så blåser det. Så där kommer vinden. Ja, så är det. Nedanför taket är det lä och fint och mysigt. Så du måste lära dig hur vinden drar där uppe. Oj. Man har ju sagt att Vindal har en forehand volley i världsklass. Ja. Och den där, ingen i världen slår en bättre forehand volley än den där. Lugnt och fint. Ja, sätter den på fötterna på Anton. Och så flyttar han på Anton. Bra, Anton. Få beröm. En fin liten dropp tillbaka där så får han hjälpa gallret. Ja. Den där som vi aldrig upplevt själva. Men direkt vart Yangas lite imponerad. Ja, den lever. Den lever. Anton springer in i dörren. De kämpar bra. Pass gick bra om Anton springer in i dörren när han är på väg in. Tog han den? Nej, det är nät. Han har lite tur med nätkanten, Brunström. Men där visar han ju, där kan man ju verkligen se att det där är en kille som kommer från tennisdubbel. Bra retur, då flyger han fram. Får vi in här på
på chatten också. Sjukt kul att se en fin paddelproduktion med väldigt bra paddel. Hoppas på lite högre kamera nästa gång så vi kommer lite närmare spelet. Ja, då måste du få bort din höjdskräck, Nordin. Ja, nej, men det är... vi har gjort det bästa vad vi kan göra. Ja. Ja. Ja, det är bra att ni ser utvecklingspotential. Och så. Ja, men alla arenor har ju sina förutsättningar. Och vi, man vill alltid givetvis eftersträva VPT-vinkeln. Men går det inte så går det inte. Och vi har valt det bästa utifrån de här förutsättningarna. Ja, såklart. Har de tagit det fram till 3-1? Ja. Viktigt att hålla det här servergamet nu för... Ja, första set slår faller på det. Det vågar jag nästan påstå. Inget, de har inte råd med några dubbel break emot. Det är alltid ett tecken på bra paddel när det blir lite tyst i studion. Ja. För man lever sig in och spänner sig lite i matcherna. Ja, men det, jag tycker inte det gör något att det blir lite tyst. Ja, den är ut, va? Vindal ut. Nu slipper i varje fall Anton solen i ögonen när han ska slå sina overheads. Det kan man ju se på skuggorna exakt i vilken riktning solen ligger. Värsta tänkbara för bortre backhandspelare. Ja. Oj. Där pratar vi om ett av mina absolut favoritslag i paddel. Att kicka ner den i gallret. Ja, det vad, bra han gör. Vad heter det, Håkan? Ja, det heter bara kick mot gallret. Ja, det heter någonting. Ja. Nej, det finns säkert ett namn. Los Gallros. Ah, vill man gå för den igen, men det är för snäv vinkel på den där. Täcker nätet, bra Brunström. Nej, och så missar han därför då. Nu börjar jag komma in i din jinx. Ja, jag har ju skrytit om att jag är en bra jinxare. Så fort jag berömmer någon så brukar det fallera totalt för dem. Det var exakt vad som hände där. Jag berömde Brunström hur han täckte nätet. Och då sitter givetvis volleyn i nätkanten. Roligt att se Brunström när han servar, för som många andra långa spelare så är de inte ens i närheten av att utnyttja det och serva i midjehöjd, utan han servar snarast dubbelfel. Ja, det är dubbelfel. Men sen är det att han servar i knähöjd. Tänk vad mycket högre han hade kunnat träffa bollen. Ja. Nej, nu är de illa ute. Nej, de tar tillbaka nät. Oj. Vindal fixar dubbelbreaket. Ja. Och kommer det... fram bra på den. Ja, inte har du råd med några dubbelfel. Nej. Vid 30 lika. Inte på den här nivån. Ja, vi sitter ju och säger att de spelar bra Brunsten och Anton, men de är ändå... Ja, de är ju med. De är nere med spelet. Ja. Ja, men ner 4-1, ja. Där ser man ju också... Det är så kostsamt att göra med unforced och då rinner det iväg. På den här nivån har man inte råd med det. Ja, då ser vi lagen snackar i periodpausen och där ser man att Jangas framförallt är väldigt aktiv. Prata hela tiden med Vindal. Han verkar vara på riktigt bra humör. Ja. Vi sitter precis framför vårat lilla speaker-container här vi sitter i. Ja. Håkansson, för Vindal exempelvis, hur viktig är en sån här turnering? Nej, den är inte särskilt viktig. Mer än att den är viktig för honom ut efter förutsättningarna. Han har ju haft ont i ryggen väldigt länge. Det började redan i Marbella i mars, tror jag det var.
och det har stört till hans karriär väldigt ordentligt. Och det är alldeles nyligen som hans läkare sa att nu är du 100%. Och det är ju givetvis en befrielse att då kunna träna paddel fullt ut och att kunna tävla obehindrad. Inte ha en jäkla smärta i ryggslutet. Så han vill, viktig på så sätt att han vill än en gång börja visa hur jäkla duktig han är på att spela paddel. Ja. Sen är de ju sjuka vinnarskallar, alla de här. Så skulle Vindahl förlora skulle han ju vara otroligt besviken. Ja. Men poängmässigt och så, då är det ju en tävling under Swedish Paddle Tour. Vad smart han är, Youngast. Han läser ju att Brunström är på väg nu mot sitt hörn och då lägger han den i mitten. Ja, vackert. Riktigt vackert. 30-0. De flyger fram nu. Ja. Flytta på Vindahl. Ja. Som de nya, unga, kaxiga forehandspelarna gör. Ja. I bästa LeBron-stil. Bara undan med dig, din backhandspelare. För nu ska jag smasha bort den här. Jag tycker det är underbart att se. Ja, fin vinkel. Ja, bra det. Och ja, du ser solen. Bollen. Och kommer en lobb mellan benen där av Youngas. Det är överkurs. Jag tar in en tittarfråga. Ja, ja, kör. Hur långt från att nå VPT kvart och semi är Vindahl och Youngas? Fråga Jocke Karlsson. Ja, det är en bit, men väldigt svår fråga egentligen att svara på. För paddel de behärskar idag räcker faktiskt ganska långt. Sen är det små, små steg på den där stegen de måste fortsätta att ta. Sen spelar ju inte de tillsammans på World Paddle Tour. Youngas, han har ju varit inne i ett par main draws, vad jag vet. Minst två. Och kommer nog spela kvartsfinal på VPT om inte den här säsongen så nästa, det vågar jag nästan lova. Vindahl, han är ju längre ner i hierarkin och strävar ju efter att för första gången ta sig från ett förkval. Så det är en bit kvar. Ja, det är en bit kvar. Det är en 50 spelare i världen emellan Vindahl och den nivå vi nu pratar om ungefär. Jag plockar in lite till här från chatten. Svensson, Rutgersson, Figueroa, Larsson. Kan vi tyvärr inte visa, vi är alltså sänder från en bana ner, men vi ska försöka ta in lite resultat allt eftersom, så ska vi hålla er uppdaterade i alla fall. Oh ja, och den matchen har väl inte börjat ens, för de andra banorna är försenade. Och vi kan ju bara sända från centerkorten. Yes. Och där är det den här matchen som sen följs av Vasquez match tillsammans med Rocafort. Youngas fortsätter bomba på. Anton försöker sticka ut, men den där är inte tillräckligt mycket lyft och segla ut. Ja, då har vi liten setball. Ja. Ja. Och ja, Vindahl, han spelar så bra. Han spelar så bra, Vindahl. Ja. Det var Jinxen. Ja. Jinxen. Vad kul, Håkansson, att se att du har den i det du också. Ja. Ja, 15-30. Kom in. Halvbort. Får Youngas ta den bollen i mitten. Generöst av Vindahl. Det är fint igen. Den är så äcklig, den där kicken. För Anton kan omöjligt veta om den där ska gå över eller inte. Han står och tittar och sen han ser att den går över, ja, då är det för sent. Det är för sent. Det är en riktig slantsingling det där. Ska den stanna kvar i banan eller gå ut? Sätt bollar. Jajamän. Två till antalet. Bravo. Ja, men han löser det där också. Oj, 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 oj,
Underbart. Det är klart man ska visa. Det är klart att man ska sluta ett set så där och så dansar han på ett ben. Ja, kolla här. Och då får vi Vindal till mikrofonen. Och så vika ner. Hör du oss, Daniel? Där. Yes, jag hör. Härligt. Ja. Ja, Danne, 6-1. Var det en bekväm resa eller var det tuffare än vad siffrorna säger? Nej, men det, oavsett om man vinner med stort eller lite så är det alltid hårt jobb som ligger bakom. Så är det ju. Jag tyckte ni spelade klockrent hela första set. Bra lobbar, väldigt få misstag. Din känsla också? Ja, men det speglar väl vår känsla också. Vi gör inte så många onödiga misstag och låter dem jobba för varje poäng och är väldigt snåla med misstagen till deras sida. Just det. Och kan du berätta för tittarna lite om solen, hur den är nu och även vinden som går lite över taket här? Yes, solen är ju på den, vad ska man säga, när man är vänstra sidan man kommer in så är den rak i ansiktet. Ja. Och då blir det väldigt svårt att spela sin overhead. Ja. Och då blir det som sagt att man får sätta in och jobba på nästa boll. Tills man väl ser skiten om sig så. Ja. Och du spelar aldrig med solglasögon eller keps? Alltid utan? Nej, jag har aldrig spelat med solglasögon. Nej. Eller keps. Så det är, man får bita det sura äpplet och titta på det man kan. Och vinden, är den, ändrar den sig hela tiden? Eller? Just nu känns det som att den blåser runt. Så att den... Ibland så har man medvind och ibland så har man motvind. Så man får spela med bra marginaler och låta vinden tala för sitt. Lysande. Då önskar vi lycka till i andra set. Tack. Schysst av Danne att stanna till. Ja, kul. Mm. Det där uppskattar vi. Hoppas tittarna uppskattar också att vi får lite direktkontakt, lite insights. Ja, det där vill vi ju föra in i svensk padel. Jag menar, kan man inte intervjua hockeyspelare i ett sätt eller i en periodpaus? Ja, absolut. Så varför inte ta tre snabba frågor med spelarna? Jag tycker det är jätteroligt. Då börjar Miguel Mike Jangas serva andra set på Brunström. Och de fortsätter att spela bollsport. Oops. Ja. Och då ska vi veta att Anton är snabb som en gepard. Men ser du inte att smashen ska komma? Ja, så backar han också. Ja, det ser ut som att han ska slå en lugn. Kanske en bandage ner i hörn. Och ja, så han har smällen. Inte en aning om att den där ska komma. Du får en till fråga, Håkansson. Ja, vi kör. Bäst just nu. Jag vet inte om du ska ta världen eller Sverige. Ja, jag tror de menar Sverige faktiskt. Vi kan ta både och då. Ja. Vill bara se den där moderna kicksmashen som bara sticker rakt upp i luften. Den behärskar han redan, Jangas. Oj, vad är den där för nätet? Oj, oj. Ja, då är det mycket tycke och smak. Ja. Vi har ju på här sidan i Sverige en trio som lite sticker ut. Men jag tycker nog när alla är på topp att den bästa spelar just nu, Daniel Vindal. På damsidan överlägset Baharak Soleimani. Ja. I världen tycker jag den bästa spelaren just nu är faktiskt Juan Lebron. Ja. På damsidan. Ja, oh, du. Ja, varför inte Alejandra Salazar som var här tidigare idag? Hur mycket påverkar du utav de sista två turneringarna när du säger Juan Lebron? En hel del, men han var världsrätta med Paquito. Ja. Och har moderniserat hela forehandspelet. Så jag tycker det är gångbart. Ja. Sen är det en hel djungel av bra backhandspelare. Ja, så är det. Vi pratade lite om det tidigare idag när vi sände att är de på väg bort de här mindre små Matte Diaz Lima-typerna? Ja, det blir för fysisk padden. Så om de inte radikalt gör spelet långsammare medvetet så tror jag att de här traditionella forehandspelarna kommer få det svårt. Och så lugnt. Ja, det är fint. Han spelar bra nu. Nordin? Ja, Hamilton Beach tänkte jag säga. Ja, förlåt, jag tänkte med det här. Såg jag. Kommer ni sända matchen imorgon också tid? Vi kommer lägga ut det så fort vi
100%. Men vi kommer sända en semifinal med möjlighet att sända och finalen från Center Court och eventuellt en play, alltså en placeringsmatch. Ja. I bästa världen. Ja. Vi sänder ju helt enkelt så mycket vi kan och som vi känner har ett tittarintresse. Han missar den fake smashen. Ja, han försöker en Amage. Och den fastnar i nätet. Ja. Och han blir så frustrerad. Och de vet ju att matchen är på väg att glida dem ur händerna nu. Så är det. Ett break emot direkt ja, här. Ja, det är tufft. Då kan det bli lite gammalt faktiskt. Och då kickar han nästan ut den på granntomten. Ja. Den fastnar högst upp i tre torn. Det sjuka, han är ju ändå där. Ja. Men han får inte riktigt chansen på den där. Det höll på att bli en home run, en sån här som man såg Babe Ruth göra. Utöver sidan. Ut och upp på läktaren. Såg, var du med på den tiden, Håkan sa? I någon form, vad är det? Nu spelar de bra, 30 lika. Nordin, här får du lite kommentarer. Ja, verkar inte gå att skicka in pengar när man gjort det redan. Gäller lotterna från förmiddagen? Nej, det gör de såklart inte. Det var ju kaffebryggans pengar. den har ju gått ut redan. Den har gått ut. Ja. Viktig serva nu. Viktig serva. Och för matchens skull. Ja. Studion håller alltid på det lag som ligger under. Ja, så är det. Det har vi sagt att det får man göra. Ja, det får man göra. Och den är fel. Nej, de spelar vidare på den. Den där var ju såklart. Väldigt märkligt. Får vi en repris på den serven? Går det? Ja, det hade gått kanske om jag inte valde den här före. Men, men absolut skulle vi ha kollat upp. Ja, men den var ute. Ja, det, jag har riktigt Håkan. Och du vet hur Nordin är när det gäller utdömda ut bollar. Jag tycker den var solklart. Ja, den var så. Till och med Niklas håller med. Ja, det gör jag. Ja, då var han ute. Men det är Jangas beslut. Ja, och han spelade så på. Är det. Ja, den sitter. Han har lurig serv. Ja. Den är ner och så tar den där. Tar den. Ja. 1-1, ja. Lurifax. Håkansson, jag skulle vilja påstå att de här servarna är som dina servar. De var helt omöjliga att ta. Morgan undrar. Ja. Behöver man inte ha samma färg på tröjorna inom laget nu för tiden? Ja, på World Padel Tour. Där ska lagen ha någon form av enhetlig klädsel. I Sverige finns inte de reglerna ännu och det tycker jag är lite klokt eftersom de byter ju runt så mycket. Det skulle bli ganska tjorvigt. Han löser det, Anton. Och. oj vad de kör med dem. De får chansen på den. Oj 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 vilken boll. Och så solen där ögonen. Och backhandboll i hög. Det är en så obehaglig poäng. Bra boll. Lindahl knyter näven. Vilken boll. Publikboll. Ja, de är upprörda här, tittarna ser också. Den var tokfel. Ja, ja, korrekt. Så kan det vara. Mikael Laine, det är en stor favorit. Jaså? Har alltid följt paddelfebersändningar i regn och rusk och solsken. Det är en legend. Han är en legend, göteborgare. Oj, oj, oj. Den stannar Anton. Men vad gör du där? Ja, det smäller igen. Den är ut. Och nu kan Anton kontra. Nej. Nej. Den kom för nära tre torn. Vad kallas det där? Vepan. Vepan, vi säger det. Tre torn vepan. Insynsskydd. Han kan inte svinga på bollen. Nej, ser jag. Nej, han får inte han får ingen plats. Och så är det bara för Jangas att lägga ner en liten bedövning i hörnet. Med facit i hand borde han ha lyft, tror jag. Där. Över stängslet. Oj, oj, oj. Por cuatro. Ja. Bra. Två plus hittills för din spanska nu. Mycket bra. De där slagen är ju lite som en dunk i basket. Ja. Det får ju också en psykologisk effekt. Ja. Att motståndarna känner sig lite nedtryckta i skorna. Ja, så är det. Ja. Han klossar nät och bara smäller ner den i backen. Och han går om den är backen! Knack! Youngas! Fantastisk! Ja. Backen knack! Vamos på den. Och där landade bollen. mira. Titta. Med två händer trycker han ner den. Ja, underbart. Jag ska bara se den på den. Ja, han har talang den där killen. Åh, herregud alltså. Han drog en ur hulstret till och med. Ja, läckert. Den där ska jag börja träna på. Ja, det tycker jag. Den där, vi har så ju... ska jag säga catching när den sitter.
fler frågor här. Ja, ja. Kör på. Sänder ni från SPT:n i Vilsärad nu i veckan, Sveriges läckraste bana. Framröstad av Paddelfebers läsare till just Sveriges det. Vackraste utomhusbana. Nej, tyvärr gör vi inte det. De har valt en annan streaminglösning och det får vi respektera. Och den ska vi följa såklart. Jag kommer dessutom åka dit och se på plats. Så vi får se. Ja, det är spännande. Vi kanske behöver hämta oss efter den här maratonveckan. Ja, herregud, herregud. Det, även om det är kul så tar det mycket krafter och sända många timmar per dag. Jangas, det där var så kaxigt. Ja, läckert. Jag kör den en gång till. Ja, det är klart du ska. Och så den här, ja, med handen. Ja, jag känner att den var het. Den var het. Den var het, ja. Kolla den här nu. Caliente, caliente. Ja. För Anton och Brunström handlar det mycket nu om att bara överleva. Försöka sega sig kvar i matchen. Ja, snyggt, snyggt, snyggt. Ta det de kan få och hoppas att hålla sättet jämnt så länge som möjligt. Ja. Och så kanske någonting händer. Kanske lobba mycket på Vindal nu som är kvar i solen där. Ja, nu ska ju Danne ha... Ja, Youngas är ju härlig. En helt annan verktygslåda än de andra. Kul att se. Ja, jag uppfattar ingen fråga där. Men, jag håller helt med. Han har ju en paddelskolning från barndomen. Ja. Och fin om... Oj, oj, oj. Ja. Han har den här kombinationen, Youngas, av att... I allt han kan så har han ju dessutom den här magiska touchen med handleden som gör att han får så många val. Han kan göra så mycket med bollen. Då snackar vi Anton. Men där får han också en... Ja. Den blir så hög från bakväggen och sen sätter han bara fart. Ja, vad händer? Det är en bra lob på Brunström. Den går i vinden så han vågar inte trycka den så hårt. Och då slickar sig Youngas om munnen och så börjar han attackera efter bakväggen. Och till slut blir det för svårt. Och de lobbar Brunström konsekvent. Lite droppar. Ovan får jobba. Bra boll. Anton, går han för... Oj. Ja, det finns väl andra spelare än Anton Andersson man vill ha med sil i ryggen utav. Ja, men han får ju skylla sig själv i Angus. Han springer in i banan. Det är ju slagriktningen. Jag skickar på en fråga. Nu får du en fråga, Håkansson. Ja, kör. Kommer Simon och Rockefort kunna utmana dessa herrar? Svar ja. Det kan jag säga på en gång. Om det blir en final mellan... Rockefort och Simon mot Youngas Vindal, så vill jag nog påstå att det är en 50% på förhand. Det är så pass. Ja. Rockefort är så jäkla duktig. Bra Anton, bra Anton. Aggressiv. Och de ligger ju under, så nu håller vi på Anton. Ja. Vi vill se mer paddel. Jättebra spelat. Tidigare imorgon, vi vet väl att semifinalen som vi ska sända starta 10, va? Yes. Så att kör vi igång en kanske en semistudio där kvart innan. Kvart innan kanske. Ja, det tycker jag. Ah, får den inte i glaset. Oj. Det är så jobbigt. Det är så jobbigt. Och så vänder de på den här bollen. De har ju vunnit poängen. Ja. Bra lob. Och så måste de göra. Ser vi att Youngas och Vindal har tvingats byta positioner. Oj, vad snyggt! Vackert, vackert. Och ett leende från Brunström. Ett stort leende från Brunström. Ja, det är en vacker dropp. En chiquita. Ja, Niklas, vi kan säga så här. Ikväll kommer du ha mycket kunna sätta upp lite highlights. Ja. Det är mycket paddelgodis. Ja, det är det verkligen. Vilken... Ynnest vi har haft där idag, få se Paquito och Salazar uppvisningsspela mitt på dagen här. En härlig C-final fick vi också uppleva. Ah, det där. Ja. Kom igen, Brunström. Det är inte okej. Nej, böj på de där
41-åriga knäna. Och någon som sa att missar man en servretur i paddel, då ska man nästan förlora 2 poäng. Men jag gillar tänket. För returer ska inte slarvas bort. Allt ska in i spel. Anton jobbar. Han löser det. Han tar ju Vindals volley på volley. Och det blir ett enormt tempo. Oj vad snabbt det går. Och då hinner inte ens Jangas upp. Ja, den är också ut. Nu får ni börja döma ut servan. Ja. Vad säger vi om det här? Hur tycker ni Andersson Brunström ska spela för att komma tillbaka i matchen? Oj. Ja, jag skulle säga när de är på den där sidan så ska alla alla lobbar ska ju givetvis på Vindal i den där äckliga solen. Och nu kom det dessutom in en ivrig spanjor och stökade till. Nej, den är inte inne va? Nej, det är svårt alltså, för att Brunström och Anton kan inte hålla igen. Det är ingen framkomlig väg, utan de måste vara väldigt aggressiva när de får, kan vara det. Men så länge Vindal spelar så här bra. Gix. Ja, det är bra. Du har tagit över. Kan du inte ha något ljud för varje? Ja, ding. När Vindal spelar så här bra och stabilt, ja men då finns det inga luckor i det här laget. De är ju så bra. Ja, inte någonting att jobba med den här efter bakväggen Brunström. Ja, jag hittar inget taktiskt lätt som de kunde göra. Det är bara att kämpa, kriga och lobba an Danne på den där sidan. Så ja. Fortsätt lobba. Fint. Fortsätt lobba. Kan han gå för den? Ja. Anton Andersson, ja. Paradslaget. Bara det där var värt de här 3 pengarna. Mycket kick i den. Det är mycket kick i den. Det där var värt 92 mil i bil. Ja, det är faktiskt. Och ni förstår, grabbar, att vi har en breakball. Det är korrekt. Viktig boll. Och det är Danne som får lobben. Ja, det är öppet där i mitten. Bra av Danne att se det. Och så boostar den ut. Synd. Ja. Och vad irriterad han är. De har ju övertag i den där bollen. Men sen så... Där blir här rinner emellan. Och så är han stressad och missbedömer vinkeln. Trots att han har spelat paddel så länge så kan det hända. Oj. Ja, så det är fördel. Vindal Jangas istället. Håkansson, vad är Vindals svagheter? Fråga Tove. Fortfarande tycker jag försvaret. Mot riktigt bra spelare som kan pressa honom. Så är det där det kan komma lite missar. Men ja, det är jättebra om de håller den där servegamet. Hans styrkor i offensiven. Fysiken. Brutal volley. Så det är ju erfarenhet en svaghet ännu. Ja. Att möta många typer av paddelspelare som spelar på många konstiga olika sätt. Och öka sitt taktiska kunnande såklart. Ja. Jag lobbar in din lilla tävling, Nordin. Det har vi han igen. Ja, det är vem alltså vill få en sån här hemskickad till sen? Ja. 5000 kronor i handen, Hamilton Beach. En av våra samarbetspartner som har ställt upp på ett fantastiskt sätt för att vi ska kunna åka ner hit och göra det här. Och vi kan säga så här, jag vet att sådana här grejer, ju tyngre de är, desto bättre. Ja, så är det. Jag orkar knappt hålla i den här. In, köp en superchat på YouTube, så agera den som en lottsedel. Så ska våran sekretariatkille Simon Brundin dra en vinnare här under sändningen, eller efter sändningen. Och vi ska säga, Simon Brundin, han är faktiskt son till en fotbollslegend. Micke Brundin, Champions League. SM-guld med AIK. Ja, bland annat. Ja, ja, vad säger vi? Jämnar andra sätt. Ja, verkligen. Och det hade ju varit kul för matchen om de hade kunnat ta det där breaket. Ja, då hade ju Jangas och Vindal blivit lite tryckta mot väggen. Men on serve är vi och vi får njuta av väldigt bra tempostark utepadden. Ja, definitivt. Breakball och sen 2 bollar senare så tar Vindal och Jangas ändå det 5:e gamet här i andra set. Mm. Ja, det är glada minnen på banan. Ja, de försöker peppa igång sig, hör man. Andersson och Brunström. Ja, det ska de absolut göra. Och det gäller samma här nu. Nu är det bara att överleva och försöka vara on serve så länge som möjligt.
Och hoppas att det dyker upp. Och vilken forehandvolley. Nästa fråga då. Kajsa Stina. Jangas svagheter. De är ju i princip obefintliga. Det ska väl vara att han kanske saknar lite power ännu på grund av sin ungdom. Men han är väldigt, väldigt komplett som paddelspelare. Nu spelar de bra. Ännu, ännu en brutal volley. Och lite det där, alltså okej, det är brutala volleys. Men där ser vi att Vindal, när det blir... Man måste då tänka var han vill hamna med sin paddel. Och då kommer han få försvara brutala volleys. Och där har ju då till exempel Jangas, där ligger han före. Ja. I snabbhet att röra sig, snurra. Precision i slagen efter snurr och så vidare. Håll i krig. Och så en men bollen lever, hur är det möjligt? Han levde den där. Ah, sen en ny fake smash. Där kommer Sitter den? Jag vet inte. Ja, det gör den. Han garvar Brunström. Men vad, hände, alltså, vad hände med den där? Var den rätt? Ja, ingen aning. Nej, oklart. Vi ser vad Simon säger. Men vad, det, alltså vilket tempo det är i matchen. Ja, det är bra. Det är brutalt. Ja. Men där såg man till exempel när Vindal tvingade Brunström att snurra i hörnet med efter fake-smashen. Ja, men då tappar Brunström lite precision. Som Jangas aldrig skulle göra. Jag hinner inte fram, man får den ner på fötterna. Rätt lika. Håkansson. Det här gillar vi. Ja. Jäklar vad var... snabb Håkansson var i de där brillorna. Ja. Många som har uppskattat de här brillorna idag. Ja, jag tackar för det. De är snabb. De är snabba. Det är Håkaj. Ja. Ja, det är Håkaj. Ja. En hök måste kunna se snabbt. Så det är så. Här är det också en viktig boll för det andra sättet där, tycker jag. Oj. Men vad händer? Han lägger ut den. Ja, men varför ska han dit? Vindal ska ju bara mörda den med forehand. Ja, Anton går för smash. Och så kommer han dit och ropar och Danne blir tveksam. Och sen är poängen förlorad. Han blev sugen. Ja. Men, sånt händer. Men det här med kommunikationen på banan. Ja. Jag pratar ju aldrig på banan. Här pratar de hela tiden, kommunicerar hela tiden vart de befinner sig, vart de har dem. Ja. Den är ut. Hur viktigt är det, Håkansson? Enormt viktigt. Du måste ge din medspelare information, särskilt när det kommer lobbar. Om motståndaren helt plötsligt börjar röra sig framåt, då måste du meddela din medspelare. Allt du inte kan se själv måste du få hjälp med. Och du får ju prata i paddel till skillnad från tennis. Och det ska du ju använda. Och du hör ju Anton prata nu hela tiden. Och där har han tur. Ja, vi har en breakball. Samma sak det här gamet. De hade 40-30. Två bollar senare har en breakball emot nu. Men han blir för hög. Ja, vi får ju chansen på. Bra. Nej, för att det vinklar tillbaks som tappar det där. Ja, då får de breaket. Men där ser vi ju att Anton spelar, när jag säger att han blir för hög, då menar jag var bollen tar vägen. Exakt. När han har slagit sin volley. Och en sån spelare som Jangas, han bara tackar och tar emot, för det gör att han kan slå bollen uppifrån och ner och sätta ett otroligt tryck. Och det håller inte på. Nej. Den här nivån. Måste hålla ner dem. Och vilken Ishikita. Dropp. Vilken dropp av Jangas. Det där är en assist i pallen. Ja, han som lägger upp den där för att Vindal ska kunna gå för smashen. Ja, och Vindal får vara lite vinnare, men det är Jangas som skapar alltihop. Vad säger vi på den, Håkansson? Vart i Sverige är padden som störst? Det är där vi sitter just här och nu. Helsingborgsregionen, Malmöregionen. Men det finns fler. Halmstad, Göteborg. Där smalde.
den börjar ju faktiskt bli stor överallt. Men jag måste bara fråga Johan, du som har varit på de här tävlingarna många, många gånger. Ja. Publiken, de är tyst. Ingen som applåderar. Är de liksom sammanbiten? Ja, det är ju för att... Det är de bortskämda av det här liksom? Ja, men det är ju som ingen publik. Det är ju folk sitter och fikar och sådär. Det är ju coronaregler. Ja, men corona, man får ju applådera. Ja, men... Jag håller med. Visst kan det vara mer livat. Hade jag suttit här nere, jag hade jublat. Ja. Det får vi göra från studion också. Ja, definitivt. Ja, oj, oj, oj. Ja, den är inne. Och så den där. Den där är fin. Grattis Anton att ta den. Ja, han klarar det bra ändå. Kasta ner brillen och hålla sånt. Han går för den. Åh, redan. Ta en till. Bra. Nej! Ja, det är vackert. Åh, oh, vilken boll. Så. Nu har publiken vaknat här i Helsingborg. Kan få kolla på sändningen och känna sig... Ja, titta Yangas, titta Yangas. Hur Yangas vet att det enda sättet jag kan rädda den där brutala bandagen är att direkt efter studs snärta den i egen bakvägg. Prova inte det, Nordin. Lova mig det. Aldrig prova det slaget. Men du, nu fick vi en magisk fråga. Ja. Den är ändå menad till... Men jag och Fredrik här. Hur länge har ni spelat padel? Vilken nivå är ni på? Ni gör ett grymt jobb. Tack. Tack för beröm om jobbet. Ja. Jag säger norrländsk A-klass. Nej. Det är ytterst mediokra som har vi brukar säga vi har passerat senigt när det gäller karriären i alla fall. Ja, vi ska faktiskt upp och jaga Håkan som snart är H45. Ja. Härligt. Det, härligt. Det är målsättning. Ja, det ser jag fram emot. Ja. Nej, det gäller fan att hålla undan. För det yngre gardet är på väg upp till herrar 45. Nej, men om vi ska kolla på din Håkai Håkansson. Hur tycker han har skött sig? Vad säger de? Ja, han har ju en mardröm där ute. Yangas i krossen. Ja, han har aldrig mött en så bra spelare. Och det gör ju att varje gång han inte spelar perfekt så blir han ju straffad. Slår han overheads som får kanske lite för mycket bakstuds så... kommer Yangas att attackera. Och det gör ju att han får ju ibland agera fotbolls- eller hockeymålvakt framme vid nät. Det kommer ju rena missilerna farande. Yangas drar backhand stenhårt i mitten och då är det mer att reagera och få över bollen. Men jag tycker att Brunström gör en fullt godkänd match. Ja, håller med. Instämmer till fullo. Man ska veta att han möter en av världens 30-40 bästa forehandspelare. När tror ni det första helsvenska par når en main draw i VPT? Ja, kan vi drömma om 10 år? Det är så pass. Ja, vi har ju... Alltså, tänk de spelarna nu som är 12-13 år när de har blivit drygt 20 år. Men det är den generationen jag tror vi kan hoppas på. Jag minns hur det var Paquito sa idag när han var här i studion. Ja, det var häftigt. Det var nästan dagens höjdpunkt. Han trodde att det kunde bli the capital of paddel. Ja. Att Sverige skulle... om 5 år kan vara världens paddelhuvudstad. Och det sa han inte för att vara artig. Och inte att det var köpt heller. Nej, det var... Nej, men han såg... Oj! Ja, rädda han den Anton. Ja, men vad gör Anton? Ut Anton. Olé! Olé! Anton Andersson. Och han får klapp om Yangas. Det där uppskattar en spanjor. Oj, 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 oj. Först kastar sig. Sen går Yangas för smashen. Här kickar han ut den och tyvärr försvinner Anton ut ur bild. Men han bombar ner den i nätet. Det där är ju VPT-godis. Nu har vi till och med tittare från Argentina. Såklart. Underbart. Bra, Danne. Och jag tycker att den där är ju på sätt och vis lika vacker. Ja. Som när Anton springer ut och smärsar ner den i nätet. En nätt liten vinkling in mot galler. Han får gallret med sig och den bollen är helt otagbar. Är det matchboll? Ja, det är slut. Det är till och med så. Och det är, jag applåderar här i studion. Definitivt. För det där var en maktdemonstration. De släpper 3G mot ett lag som jag tror kan hota om SM-guld så småningom.
Oh, nu kommer. Ska vi få in Yangas? Miguel Yangas. Han öppnar åt sig själv till och med. För vippen. Ja. Hello. How is everyone? How are you? Great game. Very good. Yeah, yeah, we played. We started a little bit trying to guess how the wind was, the four of us, but yeah, finally we adapted very good and we played a very good match. How difficult is the wind out there? Well, depending on how concentrated you are. No, it's difficult, but you need to adapt, and I think the four of us, we played a very, very good game. Did you have a clear tactic before the game, how you wanted to play? Well, it was a general tactic. We played the down until we had a clear ball to play a lob, and that was our general tactic during the whole game. Good lobs, good and lobs. Then attack after the walls. Our bodies need to be hard so that they couldn't counterattack us. Yeah. And are you satisfied with the game? Yeah, super satisfied. Danny played an awesome game. Yeah. So very happy. Yeah, you have played with, you have seen the best players in Sweden now trying to reach World Padel Tour. What can you say about the highest level of Swedish padel? I need to say that they are improving a lot and very quick. That this is very important. They are having a very good level in a short period of time, because most of them come from tennis, so yeah. They need to adapt to padel a little bit, but I think Danny, Simon, Kaj, Knutsson, they are doing a very good job, yeah. And other lots of Swedish players, so congratulations. We had a question from the viewers here. When can we expect that a Swedish player will play in the main draw of a World Padel Tour tournament? Well, I think it's not too far. I think they are training super, super well and very intense, so they will be soon. Two, three years maybe. Yeah. Cool. If they keep training as hard as now, maybe they will be there soon. Yeah. Ah, great. Thank you a lot, and good luck in good luck. In the semis. Yes. Thank you for the show. Miguel Yangas alltså. Ja, men du grabbar. Och precis som alla paddelspelare, oförskämt trevlig. Ja, jag pratar man mycket där inne. Otroligt. Ja. Otrolig kille. Och pratar bra engelska. Ja, man blir glad. Både han och Paquito. Ja. Och det måste de ju. Den här sporten är på väg att bli global. Ja. Och då kan inte padden hålla kvar vid sin trygga Spanienbox. Allt måste ske tvåspråkigt. Ja. Och till slut på engelska. Ja, nu gör vi så här. Nu ska ju snart nästa match dra igång. Vi drar en snabb break. Ja, vi stänger ner lite snabbt. Och startar om. Jag tror inte ens vi kommer bjuda på några highlights-paket medan vi stänger ner. Utan vi stänger ner. Vi är tillbaks. Håller vi skärmarna 10 minuter. Ja, får vi se introt igen? Vi kommer få se intro. Vi bjuder på intro. Ditt kära Helsingborg. Jag älskar de där drönarbilderna. Mycket bra. Då tackar vi. Och så ses vi snart igen. På till